Årets Reggae Dancehall. General Knas, Folkets röst. Governor Andy, Steget. Norris Man och Hot This Year Band, Real. Leafnuts, Manifestations. Partiet, Supervalåret. Slag från hjärtat, Slag från hjärtat 10 år 2014. Solklart, Frön. All right, där hade ni de nominerade. Och vinnaren, eller vinnarna, är... Generalen som leder snabbt Haneklanen och är från Landskrona och är folkets röst. Ge en applåd till general Knas! Så du måste vara stark, generalen sa till dig, i denna tid. General Knas från Landskrona har under 15 års tid toastat på skånska och sett till att bli vår ordförande i den svenska akademin. Vi väntar på att han ska komma ner. Är han här med oss? Han är här med oss. Kom igen, lite mer applåder mina vänner så vi får dynamik och kärlek i denna lokal. Landskrona, en stad som har fostrat många fantastiska artister. Från Siw Malmkvist till General Knas. Med det sagt, hans nya EP, det är den han är aktuell med. Folkets röst, det är den vi har lyft. Och Folkets röst är exakt vad han är. Han är på väg upp hit. Jag vill att vi applåderar lite mer, mina vänner. Ni kan inte vara sämre än min farfar eller morfar eller mormor. Det intressanta är att jag tror att han kommer ta över Horace Engdahls plats i Svenska Akademin. Och Horace Engdahl är han som bestämmer över vårt språk. Så generalen, det är du som tar över. Tack så mycket. Tack. Varsågod. Kolla, snyggt va? Lord of mercy, kolla, snyggt. Tackar Gud, den allsmäktige. Jag tackar min familj, min fru. Jag tackar mina producenter. Jag tackar alla mina fans och musiker. Det är fett det här alltså. Och jag big up Kingsize som har ett pris för reggae. Det enda är reggae-priset vi har i det här landet. Så big up Kingsize för det. Yes, I, general. Lycka till.